Jag ska läsa innantill för er. Tillsammans kan vi hitta motgiftet. Det handlar om kärlek och respekt till dina medmänniskor oavsett färg och form. Det handlar om att bortse från i sammanhanget oviktiga traditioner. Det handlar om rädsla för något nytt. Det handlar om ett arv nästa, till nästa generation. Det handlar om en gemensam trasig värld som sakta men säkert framför våra ögon förfaller. Det handlar om bekvämlighet, bitterhet, okunskap, men det handlar också om att istället följa frågor till osäkra människor och så vidare. Bla bla bla. Fantastiskt skrivet! Och då har stiftelsen Takida gjort en kanonlåt. 1, 2, 3, 4. Men det som jag retar mig som helvete på i detta, kolla här ska ni se. Nej till rasism. Alla dessa människor ni ser här, inklusive Takida själva. Jag har inte misstag sig. Budskapet. Leva. Nej till rasism. Låten är bra. Kanonlåt är detta. Så det går inte att säga nej att den här låten inte är skitbra. Den är suverän låten. Budskapet är jättefint. Men varför sätter man in människor med texten nej till rasism och så vidare? Här dödar man fullständigt diskussionen. För de här människorna här, som du kan se här på den här videon, inklusive Takida, har noll kunskap om vad rasism och vad förtryck är för någonting. De vet inte var det kommer ifrån. De tror det kommer från de människorna ute i samhället som blir nedtryckta när det är regeringen. Men det tar faktiskt upp det här också. Sant. Vi är ur balans därför vi är rädda. Vi känner inte någon trygghet längre. Och detta beror bara på regeringens jävla tramseri. Och så står det en massa människor här som nej, nej till rasism. Alla är välkomna, allas lika rätt och så vidare. Kiss my ass. Ta reda på först och främst vad de sakerna betyder innan ni sätter er framför en kamera och säger rasism, allas lika värde. Men låten är bra. Så är det.